Ja, det finns katter här som kanske kommer dyka upp lite. Så att ni inte blir rädda. Oj, ni får inte ha sönder de här lotterna nu. Den är inte så jättetjock, tycker jag själv. Man har väl läst större tegelstenar i sina dagar. Den är ändå bara 599 sidor. Jag har då haft en tävling och det var 59 som har tävlat. Jag hatar nior. Alltså nior är det värsta som finns. I morse var det då en person som försökte tävla. Var det du? Känner du dig träffad? Det var en tjej i alla fall, minns jag. Tävlingen var ju faktiskt slut. Men som sagt, jag hatar nior och jag räknade om flera gånger och bara, men snälla, snälla, kan det inte vara 60 den här gången? Likväl. Kolla, nu är det fantasyspråket som kommer här. Men likväl så var det ändå 59. Jag tackar och tar emot för denna skänk från ovan den här personen utgjorde och låter dig vara med i tävlingen. Så nu har vi 60 deltagare. Gud vad kul. Förlåt. Den som vinner, den riktiga vinnaren, kommer tyvärr inte att få det här exet. This is mine. Men en klon som står i bokhyllan och är helt orörd. Jag tror inte ni vill ha det här exet heller, för jag har ju liksom kramatte och det är det som står på mig när jag skriver min bok. Alla dessa härliga deltagare har fått varsitt nummer tilldelat sig. Och det numret är inte, det är inte kopplat till, alltså när man skickar in sitt bidrag eller så. Nummer ett är inte den första som tävlade, utan det är helt slumpmässiga nummer som folk har fått. Dessa nummer står uppskrivna på lappar i denna burk. Så här ser ni alla dessa lappar. Ganska små och fina där. Så där ska vi strax dra en vinnare. Då ska jag sen kolla på ett stort papper för att se vilket namn som står bakom numret. Men det kör vi efter att vi har dragit bort den. Först vill jag visa, det är en tröja som det står Drakviskaren på. Hur nice, underbart, är inte det? Och sen står det på Alviska. Här står det Sesta es lamenda om Silja A. Och sen står det Susanne do Arnanin. Och Susanne do Arnanin betyder trevligt att träffas. Så jag tänker så här, folk som jag möter på bokmässan kommer se mig och man säger hej hej. Och så frågar de, vad betyder det där? Och jag bara, trevligt att träffas. Och de bara, nej, alltså, vad betyder Alviskan? Jag bara, men det betyder trevligt att träffas. Och så blir det en så här konstig fast rolig konversation. Vad säger de med Robinson? En vinner och en försvinner. Okej, boken, lotter, nu kör vi! Va? Så jag kanske klipper in någon så här häftig fantasymusik här. Då kommer ni inte höra prasslet. Men jag hör prasslet. Varför pratar jag om prassel? Alltså kan jag sluta tappa lappar? Herregud, det här är ju inte proffsigt alls. Sådär, ni ska få se lappen först, tänkte jag. Och då kan ingen katt komma hit och hålla mig sällskap. Hallå! Morris! Morris! Akemis! Nej, jag har övergett mig nu. Eller övergivit. Båda uttrycken är korrekt. Okej, är ni bra där? Här är den. Här är numret på vinnaren. Vad står det då? Det står 4-5, 45. Vi har en lycklig vinnare här. Nu ska jag kolla vem det är. Åh, hej Artemis, kom. Kom där Artemis. Artemis, kom och gosa med matte. Och hon står under stativet. Morgan, hej Morgan. Ja men grattis då Jens och Mikael Andersson. Du har vunnit dig en bok, är du glad? Ja. Ja men vad kul, jag kommer kontakta dig och be om din adress. Så kommer du få den här boken på posten. Kolla, den har så här fint skyddsomslag också. Så det är en rygg på den här tröjan. På ryggen står det Moa videot att det står en drake ger inga andra chanser. Och det är något som Nyx ofta säger, huvudpersonsdraken. Det var ingen katt här som ville komma och säga hej då, men här är Samus. Och Samus önskar er en hej då. Hej då! Kanske ses vi på bokmässan.